jättetrevligt att vara här och få tala om ett tema som jag har forskat kring en längre tid. Kom överens att jag lite presenterar mig själv här först och vad jag har hållit på med. Jag disputerar alltså här vid Åbo Akademi vid allmän historia 2014, för många år sedan. Då om internationella kommunismens historia, speciellt Tysklands historia, Weimarrepubliken och internationell solidaritet. Och det här tog mig sen till mitt postdoc-tema som var då antifascismens historia. Jag har tittat på antifascismen som ett europeiskt fenomen och nu så småningom utökade det till ett globalhistoriskt tema. Och nu har jag då en akademiforskar-befattning i politisk historia i Helsingfors. Där jag tittar då på antifascismens globalhistoria på basen av de här tidigare projekten där jag då har 3 case studies, jag har 3 städer, storstäder, multietniska städer som jag undersöker hur antifascismen verkar i en sån här miljö. Och därför kommer jag att åka ner till Sydafrika nu om en vecka exakt och påbörja den här forskningen. Men dagens tema, den liberala antifascismens kris. Som ni hör i rubriken så är här ju tre eller flera stora begrepp redan. Vi har å ena sidan liberalismen självklart, den politiska liberalismens historia, ideologiska rötter och så vidare, upplysningstidens arv och försvaret av dem som blir en del av det. Vi har å andra sidan antifascismen som också skulle delas i 2. Å ena sidan antirörelsers historia, anti-ideologiers historia. Å andra sidan har vi fascismens historia och fascism som fenomen, fascism som politisk ideologi, hur man har forskat kring det och hur man har tolkat det. Så tredje har vi naturligtvis också termen kris, hur det där kris det här begreppet spelar in här, speciellt för den liberala det här antifascismen som är ett väldigt det här spännande spänningsfält under 1900-talets gång. Så utan att låta allt för mycket som Jordan Peterson så finns här alltså många det här begrepp som är det här som vi måste borra oss djupare i och se vad de verkligen betyder och vad den här meningen är med dem. Som jag skrev i den här synopsisen till dagens föredrag så har jag utgångspunkten från 1930-talet. Vi hoppar tillbaka till 1930-talet och det som vi tänker på kanske främst är en period av folkfronten. Vi tänker på The Popular Front, vi tänker på Frankrike, speciellt Spanien, de här försöken att skapa de här första verkligen breda det här antifascistiska initiativet. Och när vi talar om breda så betyder det att det är kommunister, där är socialdemokrater, olika socialister, men även den politiska mittenfåran, liberaler, republikaner som deltar i den här antifascistiska fronten som byggs upp för att försvara den liberala demokratin. Men det som man sällan uppmärksammar är att den här folkfronten kan endast egentligen verkställas om den samtidigt tar avstånd från antikolonialismen. Och det här är ett dilemma som präglar den liberala antifascismen under hela 1900-talet. Och det här är också den här nyckeln till varför vi kan tala om den liberala antifascismens kris som pågår under den här tidsperioden. Så låt mig alltså förklara. Den kommunistiska rörelsen har ju sedan 1917, sen tidigare som en del av den internationella socialismen, tagit sig an den antikoloniala sidan och antikolonialismen som idé och praktik. Så under 1920-talet så skapar man alla möjliga viktiga allianser mellan den politiska vänstern i Europa och den antikoloniala rörelsen ute i världen. Men det som samtidigt händer är att de som är beredda att ta sig an den här antikolonialismen i den här formen som förespråkar en sort av dekolonisering, som förespråkar koloniernas frigörelse. Så den gruppen som är så radikal är väldigt liten trots allt. Om man talar om de liberaler som verkar under mellankrigstiden så är det väldigt få som skulle tala för ett så här radikalt åtgärdsprogram. Så de liberalerna är inte beredda att anamma antikolonialismen. Så det här betyder att enda sättet för att liberaler och vänstern ska kunna förena sig i antifascism
är att vänstern överger antikolonialismen för en tid. Det här är enda sättet att den här breda det här samarbetet kan skapas i Europa. Så för de antikoloniala aktivisterna så är det här ju ett stort dilemma på 1930-talet. De flesta är bittert besvikna med kommunistiska rörelsen överlag, med den europeiska vänstern. Man överger antikolonialismens sak och prioriterar då antifascismen istället. Man skulle kunna säga att vi har två olika reaktioner bland antikolonialister under den här tiden. Vissa, den mindre gruppen av dem, ser istället axelmakterna som den här nya antikoloniala kraften. Eller vad? De vänder sig mot den brittiska imperialismen. Här finns en kanske ohelig allians, men en allians som förespråkar antikolonialismen. Man har ett gemensamt intresse som binder en samman. Men den stora majoriteten, skulle jag säga i alla fall, accepterar den här kompromissen som man gör i folkfrontens politik. Alltså tillfälligt sätter antifascismen i första rummet och antikolonialismen i andra rummet. Men vad ska vi säga, en förutsättning för att den här alliansen ska överhuvudtaget komma till stånd är att man på sätt och vis lovar de antikoloniala aktivisterna att genast när vi har besegrat fascismen så kommer antikolonialismen tillbaka upp på bordet. Eller vad? Det här är alltså den lösningen på kompromissen man har, och för att vinna över till exempel de koloniala krafterna i det brittiska imperiet. Man lovar att ta upp frågan om dekolonisering efter att fascismen har besegrats i Europa. Men 1945 kommer fascismen besegras. Vad händer med de här utlovade antikoloniala löftena som man hade? Så efter 1945 så frågar sig de antikoloniala aktörerna: hur länge kan den europeiska imperialismen ännu gömma sig bakom antifascismen? Helt enkelt. Så man skulle kunna påstå att världskriget skapar en sån sorts dynamik där på sätt och vis både den europeiska och den globala antifascismen blir beroende av till exempel det brittiska imperiet. Så Tom Buchanan, en brittisk historiker, så han har karikerat uttryckt det så här, att endast genom att antifascismen blev imperialistisk kunde man besegra fascismen i den här globala kontexten. Hur långt man vill dra på det här är en annan diskussion, men det som blir centralt för den här liberala antifascismens kris är just att vad händer efter 1945 och hur förhåller man sig till antikolonialismen. Men det som vi förstås vet om tiden efter andra världskriget, kalla krigskontexten, hur det här påverkar den liberala positionen i samhället och i västerländerna speciellt. En ny polarisering mellan öst och väst, en konfrontation mellan antifascism och antikommunism på sätt och vis. Jag kommer tillbaka till frågan om antikommunism som blir jättecentral för att förstå den här antifascistiska positionering för liberalerna helt enkelt. För när vi talar om liberal antifascism så kan man inte undgå att tala om antikommunism. De hänger ihop hur man än vrider och vänder på det. Och det här är viktigt. Ja, men vi skulle ta ett par steg tillbaka. Jag ska ta lite vatten. Fundera på antifascismens historia som fenomen. Varifrån kommer antifascismen? Vad är det för sorts rörelse vi talar om? Vad är de här variationerna som finns i antifascismen? Man kan tala om just den här liberala, man kan tala om till och med en konservativ antifascism, en arbetarklass-antifascism, kommunistisk, olika nyanseringar, variationer av den här antifascismen. Men när vi ser på Italien, där fascismen uppkommer 1919, så uppkommer antifascismen också som en reaktion på
på den specifika kontexten. Fascismen som rörelse attackerar arbetarklassen. Man har i Italien efter första världskriget haft en röd våg, så att säga. Man har haft de röda åren, ockupationen av fabrikerna. Man har upplevt en våldsam omskapning av det italienska samhället. Vilket har påverkat både de här italienska liberalerna men också de konservativa i hur man är beredd att förhålla sig till det här fascismen. Så en konsekvens av den här röda faran helt enkelt är det att man öppnar upp dörren för fascismen på ett sätt som man kanske inte annars skulle ha gjort. Men det som ger kanske den här ursprungliga kontexten till antifascismen är just att det skapas i den här våldsamma konfrontationen med fascisten. Vi talar om de här straffexpeditionerna som organiserades i norra Italien 1919-1920, då som fascismen blir den här massrörelsen. När fascismen uppkommer 1919 i Milano så märker inte världen ens det. Det är en obetydlig händelse som har ingen konsekvens utanför de här lokala kontexterna. Men så småningom under 1920 så blir fascismen en massrörelse i Italien. Och speciellt blir det på grund av just de här straffexpeditionerna. Man åker ner till landsbygden från städerna med bilar fyllda med fascister som är beväpnade, och man utsätter då de här små städer och små byar för de här attackerna, där man speciellt är ute efter arbetarklassens institutioner, arbetarhus, olika det här representanter för arbetarrörelsen som man tillfångatag, pryglar eller mördar. Den här processen gör också att när man mobiliserar för antifascismen så är det alltså en våldsam det här militant rörelse som man måste på något vis värna sig mot. Så antifascismen blir i den kontexten ett försvar mot den här anfallet som fascisterna gör. Fascisterna själva skulle då påstå att det är de som är en reaktion. Det fanns de röda åren, den här mobiliseringen av den här italienska arbetarklassen. Det är det som var den här ursprungliga händelsen som fascisterna måste reagera mot. Medan då antifascisterna menar att det är tvärtom, att det är de som reagerar mot den här fascistiska vågen. Så här blir en konstant sån här diskussion också som påverkar liberaler runt om i världen. Också i Europa, också här i Svenskfinland kan man läsa i pressen, vad är den här fascismen som kommer? Hur ska vi förstå det? Kan man motivera, kan man liksom förstå deras agerande just som en reaktion mot kommunismen? Är den legitim? Vad har vi kanske vissa paralleller som man drar här till finska händelser kring 1918 till exempel. Hur ska man behandla kommunister? Hur ska man gå tillväga för att bekämpa kommunismen? Är politisk våld det här tillåtet och så vidare. Men det som är intressant är det här läget för den italienska liberalismen när fascismen uppkommer. Italienska parlamentariska det här demokratiska systemet är i en konstant kris under den här tiden. Det är regering efter regering som faller, parlamentariska systemet fungerar inte. Det finns ett så allmänt intryck om att Italien är svag som en parlamentarisk demokrati. Det finns en slags kall för någon slags starkare krafter som ska styra och leda Italien. Och det här som det borgerliga blocket ser också olika borgerliga partier men också liberala partier som ser fascismen som en lösning i det här. Det finns inget oundvikligt i att fascismen så småningom kommer till makten i Italien, utan det är krasset, det är de borgerliga partierna, liberalerna, som tillåter det. Det är en kraft som man tror att man ska kunna hantera, det är en kraft som man tror att ska gynna den här politiska utvecklingen, men som totalt far ur händerna så småningom. Så vem är det egentligen som är intresserad att försvara den liberala demokratiska ordningen i Italien i början på 1920-talet? Fascisterna är inte det. Borgerliga blocket inte egentligen. Kommunisterna
vänstern vill egentligen ha ett socialistiskt Italien. Vem är det som förespråkar eller försvarar den liberala italienska demokratin? Jag vet inte. Vem skulle vilja försvara någonting som ses som dysfunktionellt och som konstant leder till inre gräl? Speciellt vänstern här har anklagats senare för att man inte ville räcka ut armen till den här centern för att det här samarbeta. Men politiska vänstern såg självklart parlamentariska demokratin som ett, vad ska vi säga, verktyg för att främja borgerliga klassintressen. Så här finns ingen egentligen det här materialet för att göra någon slags kompromiss för att få den här breda antifascistiska fronten. Den finns inte där. Och det här är ett dilemma. Men samtidigt så uppkommer i Italien olika variationer av just antifascismen. Vi har den här revolutionära antifascismen som är de här gatustriderna. Vi har verkligen det här inbördeskrig liknande situationer i vissa italienska städer där det är den militanta kampen mellan de här grupperingarna. Men samtidigt så har vi just den här liberala traditionen som finns där och som försöker artikulera en viss sorts positionering där men som aldrig får egentligen det här breda stödet i det parlamentariska systemet. Men om man har då forskat kring det här och försökt klassificera de här olika så har man talat om den aktiva antifascismen och det har man ofta då talat om det här arbetarklassens direkta aktioner, hur man har konfronterat fascismen. Sen har man å andra sidan talat om då passiva antifascismen. Och här skulle då den liberala sidan passa in enligt de här definitionerna. Den liberala antifascismen är passiv för att man bara talar och diskuterar och teoretiserar kring det fascistiska hotet. Men man gör ingenting. Det här är kritiken mot den liberala antifascismen alltså. Precis. Och i den samma situation så har vi alltså förhållandet till kommunismen. Eller hur man tänker sig kommunismen, den röda faran som det här blockerar, som egentligen gör ett stort block av alla vänsterrörelsen som är i djup inre strid egentligen. Kommunister, socialdemokrater, anarkister, syndikalister och så vidare. Som från höger ser ut som det här stora farliga röda blocket men som i själva verket är i djupa inre stridigheter konstant. Som gör det mycket mer komplicerat. Men när vi talar om antikommunism så har vi olika varianter av den här också. Vi ska också tala om socialdemokratisk antikommunism, eller vad? Som ser det kommunismen som en förvrängning av marxismen som politisk ideologi. Man skulle kunna säga en liberal antikommunism som bejakar delvis de här socialistiska elementen i marxismen. Som inte alltså förkastar marxismen som helhet utan ser de här vissa goda elementen som kan utvecklas för det här liberala samhället. Sen har vi å andra sidan konservativ antifascism. Och det är de som det här egentligen binder ihop alla på vänsterkant. Alla som har med någon slags marxistisk ideologi att göra blir till slut en del av den här antikommunismen alltså, som ses som ett hot. Sen har vi som mest extrema varianten fascistiska antikommunismen som då inte bara ser kommunister, socialdemokrater, liberaler som en del av den här kommunistiska blocket utan i princip varenda antifascism blir en måltavla för antikommunismen. Så de här termerna och de här begreppen är alltså väldigt töjbara beroende på vem som talar dem och i vilken kontext. Eller vad? Så det här spänningsfältet där i mitten, det blir otroligt det här utmanande för den här liberala positioneringen. Hur ska man förhålla sig till antifascismen men samtidigt inte måla ut sig för ett offer för antikommunismen? Vad är den här smala linan man ska gå längs med för att här positionera sig? Så om 1920-talet den här kakafonin av olika röster och olika det här variationer så är alltså den här brytningen på 1930-talet historisk på många vis. Folkfronten som idé, man lyckas för första gången kanske lära sig någonting av de här misslyckandena från 20-talet. Man måste ha en bred front för att försvara
den liberala demokratin. För att man har märkt från Italien självklart att om du inte försvarar den liberala demokratin och du tillåter fascismen att komma till makten, så finns det här utrymmet för antifascistisk mobilisering inte mer kvar. Det finns inget utrymme för antifascism i den fascistiska staten. Och det här är ett dilemma. Man måste alltså gå de här kompromisserna för att kunna möjliggöra någon slags mobilisering åt det här antifascistiskt håll i framtiden. Så, vi hoppar fram till 1945. Vi brukar tala om att det är någon sorts antifascistisk konsensus som slog igenom då. Både väst, både öst, man är överens antifascismen. Man är inte överens om väldigt många olika saker, men det som man är överens om är att fascismen har besegrats, fascismen har inget utrymme i den europeiska politiken. Men man brukar säga att den antifascistiska konsensusen varar egentligen bara ett par år tills kalla krigets det här dynamik slog in. Och det som blir intressanta för de här liberalerna på 1950-talet speciellt är just att alla som under 30-talet kanske samarbetar med kommunister i den här breda antifascistiska fronten, det här grävs nu fram. Och den liberalen som har samarbetat med en kommunist blir ett offer för den här delvis hysteriska antikommunismen som du har i McCarthy-erans USA under den här tiden. Så den här liberala positioneringen blir det här ännu svårare. Och jag tycker att ett perfekt exempel är författaren, Nobelpristagaren Thomas Mann. Han hade en slags politisk uppvaknande på 20-talet i Tyskland. Han anslöt sig som en försvarare av den här Weimarrepubliken, av den här liberala parlamentariska demokratin i Tyskland. Han for till exil 1933 när nazisterna kom till makten. Han kritiserade nazismen genomgående under 30-talet, under kriget. Det här deltog i antifascistisk verksamhet i till exempel radiotal och i olika propaganda som skickades till Tyskland. Han var antifascist i sin litteratur och artikulerade en sån här liberal antifascistisk position. Men under 1950-talet så blev han då offer i USA för den här antikommunistiska hysterin. Han kallades för det här medlöpare med Sovjetunionen. Han kritiserades hårt för att han påpekade det problematiska i kalla krigets antifascism när man talar om USA. Att den amerikanska antifascismen var enligt Thomas Mann inte genuin eller seriös. För att man gick med på att samarbeta med sådana antikommunistiska krafter som de facto var reaktionära. Så alltså i den här övergången så var man beredd att samarbeta med sådana krafter som verkligen inte förespråkar den liberala demokratins intressen. Så det här blir alltså ett dilemma för den liberala positioneringen återigen. Så man skulle kunna fråga sig då, om man vänder på den här tidigare frågan, att hur länge kan den europeiska imperialismen gömma sig bakom antifascismen? Så under kalla krigsperioden så blev det egentligen att hur länge kan den europeiska eller västerländska kolonialismen gömma sig bakom antikommunismen istället? Antikommunismen blev det här en ny orsak varför dekoloniseringen och så vidare måste det här skjutas fram på sätt och vis. Men det som är jätteintressant här och som kopplar till min egen forskning jättetydligt är just hur de här antikoloniala krafterna tog sig an det här antifascistiska narrativet från 1930-talet. När man talar om till exempel partisanerna i Jugoslavien eller franska det här motståndsrörelsen och det här frihetskriget som man det här, deltog i. Så det här är samma det här inspirationskälla till de antikoloniala rörelserna på 50-60-talet.
Man drar sin legitimitet från det här, helt som ni bekämpa italienska eller tyska ockupationen av era länder, så bekämpar vi nu den europeiska kolonialismen istället. Att det här är en likvärdig kamp som är lika legitim från det här perspektivet. Och här finns jättespännande här konkreta exempel där jugoslavska partisaner, veteraner från det här frigörelsekriget där har samarbete till exempel med Algeriet och det här krigare där och så vidare. Så man skulle kunna tala också om den här krisen handlar om den här liberala demokratens självförståelse som bygger på att de här värderingarna och rättigheterna gäller i centrum, alltså den europeiska kontexten, den europeiska världen. Men den liberala imperialismen tillåter en sorts auktoritär eller vissa skulle säga totalitär styre i den koloniala kontexten. Så den liberala imperialismen ser världen som ojämlik, alltså i de här grundvärderingarna. Så det som hyllas i den europeiska centern, det här gäller inte i den här koloniala världen. Och det här är något som de antikoloniala aktörerna redan tar fasta på 1930-talet. Man talar om den koloniala fascismen till exempel. Man talar om att koloniala styre är egentligen fascistiskt. Det som händer med här judarna i Nazi-Tyskland, så säger man att vi förstår det här fullständigt. Det här är det som händer med oss hela tiden i den koloniala kontexten, säger man. Så de här parallellerna dras alltså väldigt starkt från 30-talet. Det är delvis samma aktörer på 50-60-talet. Man kan tänka på Frantz Fanon och frihetskriget i Algeriet. Jordens fördömda till exempel. Hur man drar de här parallellerna återigen till den här antifascistiska motståndsrörelsen och hur den här antikoloniala kampen och dekoloniseringen är en fortsättning på den här samma. Och här finns jättespännande historier om till exempel hur afrikanska ledare är i kontakt med Israel, staten Israel, och hur man säger att vi förstår staten Israel bättre än någonsin för att vi om någonting har varit offer för rasdiskriminering helt enkelt. Så här finns mycket det här spännande ingång. Men det som man skulle kunna påstå är att för den globala södern så har den här sammanflätningen mellan antifascismen och antikolonialismen har varit självklar från första början. Från det här, om vi tänker i den globalhistorisk forskning att vi måste tänka på vår positionering eller var vi ser på världen och hur det här påverkar våra här infallsvinklar. Så om du är en aktör i den tredje världen och du ser på den här frågan, så hör antifascismen och antikolonialismen ihop. Så det här avslutningsvis skulle jag kunna röra mig mot hur det här påverkar den liberala antifascismens det här dilemma eller kris. Så vi talar om globaliseringen under 1900-talet och vad det är för sorts det här möjligheter det ger för en liberal antifascism. Och vilken sorts antifascism är funktionell mer? Kan vi mera motivera en antifascism som är så rotad i ett eurocentriskt perspektiv som tidigare under 1900-talet? Eller måste vår förståelse av antifascism globaliseras så att säga? Finns det plats för en antifascism som inte samtidigt är antikolonial till sin läggning? Så jag skulle påstå att så länge som den här liberala antifascismen inte bearbetar kolonialismens arv, så länge den inte bearbetar den strukturella rasismen som finns kvar i våra västerländska samhällen, så länge man inte tar de här frågorna på allvar eller ser på det som ett slags kollektiv ansvar också,
så fortsätter alltså den här liberala antifascismens kris. Och den liberala antifascismen skulle kanske till och med bli rätt så betydelselös eller tom om den inte tar tag i den här frågan på ett seriöst sätt. Så folkfronten på 1930-talet, den kunde ännu motiveras i den akuta krissituationen med att överge antikolonialismen för en tid. Men de här eventuella dagens breda antifascistiska sammanslutningar, de kan inte göra samma det här slutsats. Man kan inte utgå från den här eurocentriska premissen. Och jag skulle påstå att det här är den enda egentligen vägen ut ur den liberala antifascismens kris. Jag tackar för uppmärksamheten.